Det är ju just global attraktionskraft som är huvudtemat här idag. Och så har vi två underteman kan man väl säga. Västerbotten i världen. Och det är ju det som vi har pratat om redan nu. Där man ser att Västerbotten har en, för att vara ett litet land. Och i ett litet land så blir också en region liten. Men ändå så finns det då en internationell position. Det hörde vi ju nu med Mikael Damberg som berättade om Indien. Det är ju jättespännande att man följer Sverige, ett miljardland. Och det här är ju intressant därför att här finns ju, vi har pratat om designskolan i Umeå. Universitet är ju naturligtvis jätteviktigt. Men det finns ju mycket annat också här som blomstrar och som skulle kunna blomstra förmodligen ännu mer. Det är därför de här tre veckorna bland annat har kommit till. Och jag tänkte att vi skulle titta på några exempel, för det är alltid bra att bli inspirerad. Och det här är alltså Västerbotten i världen. Och då ska ni få se en film som är ett exempel på just det. This is a very special journey. It will take us to the village Bagatipara, where this story begins. It was here my parents lived when they came to Bangladesh in 1978 with a modest mission to save the world. They failed, but they met a whole new world with the best of people. One of them was Atik Hussein and his son Tulin, who has become like a brother to me. We have now decided to finish what our parents started. Perhaps not saving the world, but at least trying to contribute to a better one. Today, we are running a small leather goods studio with 10 proud and skilled employees. We have spent the last 10 years producing for other brands. We are now launching our own venture. As bag makers, we got tired of chasing dollars and cents producing for other brands. As human beings, we believe we can make a difference by creating something totally unique in Bangladesh. We are back at the same place where it all started in 1978. At this very land, we are setting up a whole new concept for making bags, something never seen before. It will be the world's first transparent and integrated production chain from raw material to finished product with one focus, producing the best bags possible in complete harmony with the environment and society. To our help, we have over 100 years experience of making leather bags. But even more important, this is a dream we kept for a long time, and now the time has finally come to stop dreaming and start doing. Making our own bags. Bags that matter. Ja, härligt. Anders Sandlund, välkommen hit. Du har inte din kompanjon och broder med dig? Nej, han måste jobba. Han måste jobba. Du, slår dig ner här. Vi sätter oss här i soffan. Det är ju jättespännande det här, för att det här är ju Bangladesh och Västerbotten. Ja. Men väldigt kort om det, lite mer, hur började det här? För det var du som åkte ut i världen med dina föräldrar, var det inte så? Ja. Jag var ju påtänkt, men jag var inte född. Så nej, att, de började i en by. De var läst, de var, vad ska man säga, hippies egentligen, gröna vågare. Så de åkte, innan de skulle bli seriösa i livet så ville de göra någonting annat. Så de åkte iväg till en liten by i Bangladesh. Och där träffade de familjen Hussein. Och det var 1978. Och då var det band som redan då var det band som knöt som knöts, där. Precis. Och sen så var det väl så att Tullins pappa Attik och min pappa då fann varandra väldigt väl och de brevväxlade och under 20-25 års tid. Mm. Och sen så kom vi tillbaka 1999 första gången. Då kom ni tillbaka? Ja, till Bangladesh.
Och den här idén då att ni skulle slå er samman på det här sättet? Det var väl en tanke som våra föräldrar har haft redan i början, va? Och de tittade på lite olika saker och sen som det blir. Man kommer tillbaka till Sverige och jag och brorsan kom och man vet ju hur det är med att ha barn och så vidare. Så att det försvann någonstans. Men sen så när vi hade vuxit upp och efter mitt första besök och jag träffade Matt Tullin och så vidare så kändes det att det går att göra någonting här. Så att vi har hållit på i 10 år nu. 10 år har ni redan. Ja. Jag tror du slår med en väska upp här nu. Ja, det var ju tjänstefel. Ja, det får man de finns se. Där borta. De finns att titta på där borta. Men du, hur ser det här dagliga arbetet ut? Du bor i Sverige och i Västerbotten. Ja. Och Tullin, han finns ju, vi har ju en produktion i Dhaka. Ja. Men det är klart att det är, på tal om den globala världen vi lever i, så klart med tekniken idag så kommer vi närmare. Vi skypar varje dag och han deltar på våra veckomöten, månadsmöten. Vi var i Milano förra veckan på utbildning. Så att världen krymper ju förstås. Och det är klart att man skulle vilja vara på plats också, dels för att känna liksom, det är fantastiskt att vara där och vara nära sina arbetare och framförallt med det projektet vi driver där så är det klart att jag sa det till min då blivande fru eller innan vi träffades att ett villkor till att vi ska bli ihop är att du får räkna med att vi ska bo i Bangladesh under en tid i våra liv. Men det verkar nästan lättare att starta ett företag än att få det till. Men att få henne till Bangladesh. Men du, det här är ju spännande att det går med sådana avstånd ändå att hålla ihop en business och dessutom vara framgångsrik. Ja, absolut. Men det är klart att det är ju först och främst att driva business överhuvudtaget är svårt. Och sen att göra det på distans från Bangladesh och Västerbotten är ännu svårare. Men det är klart att jag tror att det är en... Så är det som entreprenör, man bestämmer sig och sen så är det bara det som gäller. Och sen så har vi förstås ett fantastiskt team, Tullin är en fantastisk... Hur många människor är involverade? Just nu så är vi 35. Fördelat på de här två länderna? Ja, exakt. Vi är 3 i Sverige än så länge. Tre i Sverige och så resten med i tillverkning. Ja. Ja, och vad skulle du säga är unikt då? För att nu kommer en väska upp här på scenen. Ja, men ser du. Ordning och reda på min kollega här. Ser ni? Vad är det som är unikt med det här? Man förstod ju där att det är mycket som handlar om att det ska vara ha en stämpel på sig. Miljö, att det finns en social stämpel. Jo, men jag tror att jag har ju hållit på med det här i 10 år. Det började egentligen med vi drev ett annat bolag. Vi tillverkade hållbar heminredning. Vi har tillverkat för Åhléns, Granit, Norrgavel och så vidare. Och då så var vi kanske lite lätt naiva och väldigt, väldigt fokuserade på att det är klart att folk vill göra gott och så vidare. Och det vi lärde oss från den resan var väl egentligen att make something people want. Det vill säga, först och främst, du får inte glömma bort hygienfaktorerna. Därför att jag tror att missen många gör är att man väljer att fokusera på liksom det här, men det här är någonting bra. Men om man ska vara krass så är det faktiskt så att det är... Om man ska gå till sig själv så handlar det väldigt om det liksom, egentligen drivs all konsumtion av fåfänga. Och det finns två liksom led i det. Det är liksom smart och snygg. Och även om kanske snygg har dominerat väldigt, väldigt mycket under lång tid så tror jag att det här smarta kommer komma mer och mer. Och kombinationen är naturligtvis det bästa. Ja, exakt. Så att det är väl det som är, alltså, vi har utgått från det att först och främst skapa en produkt som folk vill ha. Och i det här fallet när det är väskor så handlar det om dels kvalitet, det handlar om design, det handlar om pris förstås, men sen även någon form av liksom känsla av lifestyle som passa in. Va? Men du, om du skulle ge något mått innan vi slutar på hur framgångsrika ni är, vad skulle du säga? Ja, alltså, det är klart, vi sålde slut på liksom vårt årsmål på 3 månader, så vi har fått en fantastisk start. Men samtidigt så är det väl så att vi har en väldigt, väldigt långsiktig liksom horisont på det här. Och hur ser det ut då, det långsiktiga? Ja, i grund och botten så handlar det om att skälet till att kliva upp på morgonen, det handlar om att liksom visa att det är lönsamt att ansvar. Och det är klart att det är, liksom det är en lång resa. Men jag tror att det är det enda sättet att på något sätt visa och positionera sig att liksom för framtidens varumärken och konsumentvarumärken. Att du kommer inte finnas till om du inte... Det räcker inte bara att använda ekologisk bomull. Du måste göra så mycket, mycket mer. Och det är en enorm möjlighet för en uppstickare. Därför man har inte byggt fast sig i de produktionssystem och andra former som finns idag. Så det är en enorm möjlighet. Så det,
jag ser positivt på det, men jag tror att företagen måste utöka sin ansvar. Man måste göra till liksom ett DNA. Liksom. Det ska finnas ett DNA. Och det finns faktiskt pengar att tjäna, och det ska vi visa. Utan på bekostnad. Du, var spännande, och verkligen lycka till. Och hoppas ni får tillbringa en tid där ändå. Du får jobba på det där. Jag skickar ett vykort. Ja, just det.